Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Idag blir det ingen vlogg utan idag blir det en video med att göra om Devins rum. Hej med! Tjo! Hej! Så här såg det ut i min bil när jag var på IKEA helt själv, helt alone. Alltså på riktigt, jag fattar att jag fick plats med allting. Look at this. Tada! Vi har köpt en säng och massa grejer. Kolla här, här på den här lilla platsen satt jag för. Jag fick knappt plats alltså. Jag hade den här precis vid mitt öra. Ta den då! Ta den då, Annika! Jävlar, köttkogar. Och jag köpte en matta till han också. Den. Ge mig en till, förklara en till. Nej, men gå upp med den först. Men tror du att du är en jävla superman eller? Så nu ska vi bara bära in detta då. Och sen så får ni se i Devins rum. Tvärdraget blev det. Harald? Ja? Där uppe kan du ska jag nu. Nej, du får hjälpa mig. Ja, hon köpte ett fängelse på IKEA. Så här ser det ut. Alltså allvarligt. Hur många är det? Dans, kom frittans. Nej, alltså jag hatar IKEA. Jag har lust att ge upp. Jag visste att det skulle vara såna här konstiga kartonger. Köpa pizza eller? Om jag läser instruktionerna så jobbar det. Vill säga att jag har sagt så förut. Nej, skulle jag aldrig. Okej, 1. Ta den långa delen. Det är den. Stoppa i de här. Under. Där under. Hur fan då? Är du rolig eller? Nej, det kan inte vara den. Det måste vara något annat. Ser du nivåskillnaden? Aha, oj. Lyssna. Vilket håll då? You gotta listen up, there's not a thing that I can't get from you. Boy. Ska du ligga där eller? Mm. Jag testar sängen. Var den skön eller? Ja. Men vänta, är det den här som ska i där eller? Jävlar. Kolla här nu. Ska den in i det stora hålet, eller vadå? Ja, det tror jag. Hon ska väl gå igenom det där, kanske. Men ska du ligga där, eller? Nej, men det stänger in mig lite. Vad är det? Du går ner, det kan du få. Men efter dig! How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need. All I ever need is here with you. Yay! Vi lyckades bygga ihop det vi säng! Muckar inte med mig, fattar du? Fattar du eller? Ha? Skoja! Nej, men nu ska jag bara gå ner och hämta madrasserna. Nu är det bara massa städ kvar och plocka ordning och flytta ordning. Och den här hyllan ska ju ut och lite så. Och kolla in det här sketna fönstret. Alltså det är pinsamt. Jag måste tvätta det här fönstret. Vad är det, David? Jag lägger på sittningen. Hä? Jag lägger på sittningen. Gör det då. Vi ska ha täck och kudde och sånt också. Mamma bara slängde på kuddarna så länge, de stora. Vad är det för skruvdrivare? Är det här min matta? Ja, du har fått den. That I just wanna be with you. Baby, there is a place where we can go. Where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know? That I just wanna be with you. Oh, oh. Oh, I can get enough, get enough. Don't ever let me be away from you.
of diamond rings. All I ever need, I need, I. All I ever need is here with you. There's a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you? Hoppas att ni tyckte om den här videon och glöm inte att trycka tummen upp om ni vill se fler utav våra så här renoveringar och förbättringar. Puss och kram, ha det så bra. There's a place where we can go, where it's always shining like the snow.